Hej, idag fyller jag 17 år och det är ungefär så här, det här är jättebra, 17. Och så tyckte jag lite synd om jag som jobbar hemma om du kunde följa med på min kalas. Så jag tänkte att eftersom att ni är såna här underbara YouTube-tidningen så kan ni få följa med på ett särskilt kalas istället i alla fall. Så, välkommen till kalas! Woo! Här sitter jag då med min nya partner in crime, min och blockmaskin. Och ja, det är väldigt överväldigande att få öppna blockmaskin faktiskt. Men som sagt, jag är väldigt färgad att fälska redan. Fast jag inte ens sitter den här. Det kommer att bli jättebra. Lån. You, baby, anyway that I can... På vår väg att handla. Jag bara simmar. Ska jag köra hem? Nej, ring till mig sen, för jag ringer dem när jag kör upp. Så ska vi prata nu. Jag ska säga något snällt om mig. Ska hon skjutas på skottkärra fram.